Ja, då kör vi. Välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembryggning för alla. Det var länge sedan och det är Peter här som det ofta, eller alltid har varit egentligen. Och ja, det var ett tag sedan vi spelade in. Det är dags att dra igång nu en ny bryggning inför julen, tänker jag. Vi ska ha en god öl. Och jag har döpt den här till Cozy American Winter Porter, fast det är egentligen... Den stämmer mer överens med en American Porter i statistiken i Brewfather. Men vi använder enbart engelska ingredienser. Så som Mary Sotter, vi har Windsor Ale Yeast. Och vi har våran egenodlade humle faktiskt, ska vi brygga med idag. Annars så har vi i receptet angett EKG, alltså East Kent Golding som humle, fast min humle heter ju Calais Golding som är odlad i trädgården. Och den ska vi köra istället då. Så vi ska köra dubbelt så mycket humle i färskvara i humlekottar som vi gör i pellets. Så totalt sett så blir det 180 gram humle då i kottar. Men det här ska bli en porter då, och det är ju egentligen även fast den är engelsk i stilen så passar den ju som sagt amerikansk porter ganska mycket mer än vad mitt recept gör. Så detta är ju choklad och svart eller dark malt i den här. Så det ska bli en chokladig, lite rostad kaffe, lite mer mustig, mer åt stouthållet faktiskt. Och jag har suttit och läst lite om det här med stouts och porter, och det är ju så här lite blandade gränsdragningar. Denna portern kommer ju bli lite mer estrig och söt, och fast en högre alkoholhalt än en engelsk porter. Så vi ska inte gå in för mycket på detaljerna, men jag har i alla fall knoppat ihop det här receptet själv baserat på vad jag tycker är gott i en stout och porter, kan man väl säga egentligen. Så det är därför som det blir en liten mix av det här. Men chokladmalt har vi där, rostad malt, och sen så har vi också 1 kilo råg ska vi ha i det här också. Och sen så ska vi ha 5500 gram Mary Sotter. Och som sagt den här Windsor gästen då. Sen så gjorde jag en tabbe, för jag skulle egentligen spelat in den här videon i början på veckan. Nu är det söndag idag. Men jag tänkte att jag hade satt på kastrullen och allting, skulle köra inspelningen här i köket, och precis där jag är nu alltså. Plockat fram allting och satt upp allting, och så skulle jag hämta min maltpåse. Och så hittade jag inte den. Så jag har ett svagt minne utav att den var så sliten sist så att jag stängde den. Och då tänkte jag säkert så här att ja visst, men det är bara att köpa en ny inför nästa bryggning liksom. Men det har jag ju såklart glömt. Så jag hade en liten påse här. Eller jag beställde helt enkelt en ny påse från Amazon. Den här nylonpåsen. Och det stod att den skulle vara 20 liter. Antagligen så är det kanske 20 liter i själva påsen. Så den var ju inte alls så stor som jag hade hoppats på. Den här. Så då tänkte jag att då får jag väl ta den andra påsen också då. Så det blir 2 stycken maltpåsar idag i dagens bryggning. Så jag hoppas att det ska rymma all alla våra ingredienser liksom. Så ja, det ska bli spännande det här. Den här ölen, det är ju den, vad fan är det idag? Den 29. 30 idag. Ska försöka förklara den här inför julen då. Det ska stå 10 till 14 dagar och jäsa. Och sen på fat, och så kör vi den vanliga processen sen. Så att teoretiskt sett så borde vi vara färdiga kring Lucia ungefär. Så det blir ju perfekt, och för kalla decemberkvällar knäcka en lite mustig, fyllig porter i soffan. Det är målet med den här bryggningen då.
Så förresten annars så har vi också en ny kamera. Jag vet inte om ni ser någon skillnad i kvaliteten. Jag tycker att jag har inte hunnit kolla in så mycket på inställningarna ännu. Men hoppas att det funkar bra. Och det ska väl bli bra. Vi ska ju ta med den här till Indien sen. Det är ju därför som vi bytte ut GoPro till en DJI Action 4, tror jag den heter. Men ja, skit i det. Vi hoppar över till kastrullen här nu. Jag har förvärmt upp vattnet här till 65 grader. Detta ska mäskas i 65 grader. Och så, ja, vi tar det efterhand helt enkelt. Så över till spisen. Ja, fan, det var ju jävligt bökigt här. Ska vi se om vi kan få i den sista. Jag har redan satt i chokladmalten, rågmalten och lite marisottemalt i första påsen då. Men det var ju, alltså, fan, det spillde ju som fan också. Får nog sila det här sen. Det är dags att vad heter det? Tappa upp det på jäsinken sen. Jag har kommit i lite, ja fan, det är jävligt bökigt där. Jag skulle ju egentligen kanske väntat på att jag fick hem eller åkte och köpte en riktigt stor maltpåse. Men det är kanske ett halvt kilo kvar här. Jag hade ju 6 kilo i påsen och ja, vi kör lite till. Jag hade ju 6 kilo i påsen och vi skulle ha i 5,5 kilo så det är någonting, annars så brukar jag alltid ta den stora påsen och spänna över hela kastrullytan liksom, så att du bara kör i all malt. Men här är det ju fan vad bökigt. Ja, men nöden har ingen lag och nöden är uppfinningarnas moder, eller vad man brukar säga. Så där tror jag att vi är färdiga. Ska ni få se hur det ser ut här har vi också med själva färgen och det här så här långt. Jag vet inte om ni ser här. Men så här då. Så jag tänker att jag ska gå och putta på de här lite då och då. Och så det får igång liksom genomströmningen utav malten. Eller vörten genom maltpåsarna. Så det ska bli bra det här. Färgen ser väl okej ut tycker jag. Lite mindre mörk än vad jag hoppas på. Eller ja, ska ju stå där en timme nu och gotta till sig så att oj. Det blir bra det här. I och med att man har så mycket rörande ner i vörten och allt det här så tappar vi temperaturen ganska mycket. Vi ligger på 61 grader här nu. Så jag fick sätta på spisen igen och få upp temperaturen i 65 grader. Så att då startar vi timern för en timme då. Och lite annat av receptet är väl inte så avancerat. Se om vi ser någonting här som vanligt kör vi lite Irish moss i slutet utav koket. Vi ska ha sen i koket bitterhumlen 60 minuter från start alltså. Och sen så kör vi 60 gram kotta i slutet för att få lite mer smak på det. Och jag tror vi skulle hamna på en 6,4% i alkoholhalt till slut. Så en ganska enkel öl faktiskt för att få en ganska, det är ju ändå en ganska komplex öl i slutändan känns som, inte som en pilsner även om den kanske är tillverkningsmässigt mer komplex. Men jag gillar ju porter och även stouts som ni vet sedan tidigare. Så det ska bli spännande att se det här. Första porten jag bryggt faktiskt. Vi gick ju en ölbryggarkurs inne på PGV i Mölndal när de hade den butiken där. Han som jobbade där hade ju vunnit SM i ölbryggning med en porter och han hade ju vunnit den med en trattkantarellporter, vilket var jävligt intressant. Som vi faktiskt fick smaka på också. Och den var jävligt god. Och vi byggde också en porter i själva butiken då. Så vi byggde nog en 12 liter tror jag. Och sen så när den var färdig så fick alla som hade varit med på kursen komma dit och hämta
sina flaskor då och dricka dem hemma. Och det var fan jävligt gott. Så att det var där som jag fastnade för porter en gång för, det är ju inte jättelänge sedan, vad kan det vara, 3-4 år sedan eller någonting. Så att det ska bli kul att återgå till att brygga porter här idag och söka ta upp den pucken också. Sen så har vi inte så många ölstilar kvar faktiskt. Får jag försöka beta av de flesta som jag själv gillar då såklart här framöver. Så ja, men nu så väntar vi på att vi ska komma upp i 65 grader igen, vilket vi har gjort. Oj, fel håll. Så. Och så ska vi köra en timme här då. Så bäddar vi in den här kastrullen som vanligt i en jacka. Med lite sådana här Biltema spännband, du vet. Ja, det kan jag kolla på de här gamla videosarna så vet ni hur det går till. Så ses vi om en timme igen. Ja, välkomna tillbaka och jag har faktiskt nu redan mäskat och lakat allting. Tyvärr så uppstod det ett missöde under själva lakningen. Det vill säga när jag hade, i och med att jag hade 2 stycken små påsar istället för den stora som jag brukar fälla över korgen och allting ni vet ner tillbaks i kastrullen när vi lakar, så hade jag bara en lite mindre sil och när jag skulle trycka ner och försöka pressa ut vörten så slant silen och åkte ner, så fan jag spillde ut vört över hela köksgolvet. Så jag fick lite mindre vört än vad vi skulle haft, vilket är ju lite tråkigt, men nu i alla fall har jag fått lakat ur de här 2 stycken. Och ja, jag säger det, aldrig mer. Tillbaks till den stora påsen med papperskorgen och träpinnarna liksom. Så det var en grej. Så jag fick ligga på golvet här och skura med trasor och grejer för att det är ju rätt klibbigt. Sen så insåg jag sen när jag skulle hämta min jäsink i ladan att vad fan, jag hade ju ingen jäsink. Så jag fick ta, och det var ju ändå dags i och för sig, men det var ju inte planerat, att jag fick ta årets fläderchampagne som har stått ute här, eller inne i vardagsrummet sedan den 22/6 faktiskt. Så den har jag nu satt på fat för att kunna få ut den här, eller få fri den här hinken då. Så ska vi diska den här medan vi gör koket. Och sen så har jag också varit ute och hämtat min egenodlade humle då. Vi skulle ju ha 180 gram totalt. Och jag hittade 2 stycken 50 grams påsar. Och där har vi också 50 gram. Och så hittade jag 2 stycken 40 grams påsar. Till totalt 180 gram då. Så att fan, det är mycket humle ändå för att, känns det som, för den här ölen liksom. Men så blir det väl. Sen så har jag ju tagit ett pre-boil värde här på vörten då. Och nu har jag faktiskt ändå fyllt upp till den nivån där jag brukar starta koket. Så att vi har ju ett lite lägre värde med hydrometern här och vad vi borde ha. Enligt receptet så borde vi ligga på 1,058 i hydrometervärde innan koket. Och nu är det 1,050. Så det blir ju kanske, ja, målet är väl ändå att koka ner det så att vi får se. Vi tar det som det blir. Det blir väl ändå lagom med en 20 liter öl tänker jag. Och så blir det ju ganska mycket. Ja, vi ska försöka sila det här sen. Vi ska kolla på det när vi tappar över allting från kastrullen sen efter koket ner i hinken. Så ja, jag sätter på spisen nu så ska vi dra igång själva koket. Det har varit en paus här emellan så allting har stått på spisen här. Det har varit Arsenal-match så vi kollade på den. Så nu är klockan i alla fall 7:30 på kvällen så att nu är det dags att dra igång spisen igen så vi kan få det här gjort innan det blir allt för sent. Så vi ses när vi ska lägga i humlen i vörten på spisen vid koket. Ja, vörten är snart uppkokad och jag kom på det, fan vi lägger inte i allting
i kastrullen som den är, utan vi kör ner det i den här humlebehållaren som är till för det. Och jag tror att vi kommer att spilla massa som vanligt nu, men jag tror att vi satsar på detta. Vi kör i detta i den här cylindern och så kör vi sen liksom smakhumlen kör vi löst i vörten på slutet. Det här är ju, tror jag, den gamla humlen, eller den som jag odlade förra året, från förra årets skörd, och jag tänker att vi tar den som bitterhumle och sen så kör vi den årets humle som smakhumle. Men fan, vi ska också smaka på det här, tänkte jag. Som sagt, 1,050, vad fan var det? 1,050 någonting. 1,050 var det nog, ja. Och vi skulle satsa på 1,058. Det var ju sen också FG eller OG när vi skulle ha koket klart. Skulle vara beräknat till 1,065. Vi ska se hur mycket vi kokar ner detta nu då. Så här blir färgen i alla fall. Tycker den ser schysst ut faktiskt. Ganska nöjd med den alla redan. Vi ska som vanligt ta ett litet smakprov här. Ja, skål. Ja, det smakar ju sött och så, men det kommer gå ner mycket, men fan, jävligt chokladig faktiskt, och liten tendens till kaffe också. Det där kommer bli skitbra. Men jag ska fylla på detta och så ska vi köra i detta i koket sen. Så ska vi kolla. Vi ska skumma av lite och så också, men vi ses vid spisen. Ja, här har vi då våran fullpackade humle, jag kommer inte ihåg vad det kallas, humlecylinder eller någonting. Det är ju packad, men jag tror inte det har jättestor betydelse för hur det ser ut i själva koket sen. Eller hur mycket av smaken som går ut, menar jag. Så vi kör väl bara doppa ner den här bara. Nu har jag sänkt temperaturen lite här. Och så... Åh fan, vänta. Det är svårt med stativer, men ja, nu kör vi. Ner med den. Ja, fan, den flyter ju här. Den kommer att sjunka så småningom, som när det väl börjar bli blött innehållet liksom. Men jag startar igång lite högre hastighet igen på koket, och så på med fläkten och så lite mer fart då, som sagt. Och så ses vi väl om en 45 minuter. Ska vi köra ner kylspiralen. Sen så har vi Irish Moss och ja, sen är det inte så mycket mer innan vi ska kyla ner det här. Så ja, en timme ledigt med andra ord. Vi ses då. Okej, 10 minuter kvar i koket och då kör vi på resterande ugnen här. Och det är alltså detta 60 gram färska humlegottar, eller färska, de är frysta, utav årets skörd. Fan, det ser så jävla mycket ut. Ja, ni ser där. Jag ska blanda ner lite med min slev. Så vi får lite mer smak utav det här i vörten då. Kylspiralen är ju som sagt, som ni ser, redan isatt. Jag har kokat detta ganska hårt hela tiden faktiskt. Jag gick och satt och körde med lite Duolingo under tiden som detta kokade, och när jag kom ut hit så fan tänkte jag inte hänt på fläkten. Och fläkten pajat tydligen. Så därför kör vi öppna fönster här också mitt i vintern, blev det inte, men i alla fall sista november tror jag, 30 november. Så ja, 10 minuter till. Sen så ska vi dra in vattenslangen och så kör vi kylspiralen för detta, och så då är vi nästan närmare slutet. Men vi ses snart. Och med min fru kan stämma av telefonen bara.
Så blir det bra sen. Ja, kanske ni ser. Ja, det är svårt att se. Det är så jävla mörk i grytan. Dessutom så är ju vörten mörk också. Men här kör vi ut värmen då från kastrullen. Det ser ju ganska bra ut. Och ja, fan vilken jävla dag alltså. Här ser vi vad som hände med vattenslangen. Ut från fönstret här. Eller in från fönstret här. Den åkte visst ner. Jag skulle dra in slangen, ja. Så mycket som har gått fel. Fläkten pajat. Massa andra dumma påhit med jäsinkarna och faten och allting. Började diska och skit. Men ja, vi får gå här nu i 10 minuter. En kvart brukar det ju ta och kyla ner vatten. Men annars har vi ju den här Avismossen, glömde jag säga att den körde ju också i samtidigt som kylspalen då. Så ja, så här är uppsättningen. Och sen så fick jag också jävla, den gick ju helt fel, vattenslangen ute, alltså den. Jag satte på och testade vattenslangen. Så munstycket på den läcker och så fick ju fan den strålen rätt i ansiktet. Ja, jag är helt kolsvart ute, jag fattar inte vad som hände, men ja, så kan det gå. Men ja, gött, vi börjar i alla fall närma oss slutet på dagens bryggning. Så vi ska väl ta en smakprov efter också och se om hur det har förändrats i koket då. Och så ser vi om vi känner någon humlesmak. Ja, jag är lite tveksam till den här humlecylindern då. Vi får se hur mycket humlesmak som har gått ut i bitterhet då. Så ja, vi ser när vi är färdiga med nedkylningen. Vörten är nedkyld. Vi ska väl se hur mycket vi kan låta bli att misslyckas nu då. Allt annat har gått helt fel. Så ja, vi ska lägga upp det här. Vi kör på också en locket på här uppe. Så det kommer in några bakterier eller något sånt. Sen så satsar vi på att vi ska försöka få igenom allting i alla, inte blir stopp här nu vid humlekottarna. Och jag brukar göra så att jag liksom kör en sil här emellan. Dels för att öka själva syrehalten i vörten, men också för att samla upp en del skit som kan finnas kvar. Det är alltid några humlerester eller något sånt som man lyckas fånga på det här sättet. Så vi ska testa och se om vi kan få ut ett jämnt flöde här nu då. Jag har så jävla ont i ryggen också. Ska jag kolla upp det där. Ja, med tanke på hur mycket söligt det var innan och att det verkar som att det är jag tänkte i alla fall vad fan. Kolla, det är helt sjukt. Ingenting som kan gå som det ska. Nu får jag ta i golvet igen. Och allting är ju såklart desinficerat som vanligt, det vet ni. Med starsen och både silen och hinken och allting. Så ja, äntligen fan, vilken jävla dag. När jag städade upp så välte jag ut massa skit också. Och välte ut den här och så den här lilla oljelampan välte ut. Detta välte ut 2 gånger. Så det är väl dags att lägga sig snart innan det händer något mer. Men vi ska pitcha gästen alldeles strax. Ska bara ta ett smakprov här på hur det ser ut. Jag har redan kollat oget här. Vi ska smaka först. Bra beska. Söt. Men det är ju som väntat såklart. Jag tror att det här kommer att bli väldigt bra faktiskt. Nu har vi ju spilt lite och så. Som ni såg i andra gången. Ännu mer första gången. 17 liter står vi på nu. Och ja, det blir väl lagom för ett 19 liters Corneliusfat. Så
Vi ska pitcha gästen också, ja. Sen så ska du kunna rekommendera detta är inte en stout eller något sånt, utan detta är faktiskt en julmust som man köpte på ölbryggning.se, och det är ju ett tips för er som har fat. Där såg ju allting som går att köpa i affären liksom. Så det är ju ett tips. Köp en sån. Nu var detta bara en följesedel, men den här julmusten då som heter originalet från AB Roberts i Örebro. Står det på följesedeln i alla fall. Jag kommer inte ihåg vad den kostar faktiskt, men väl värt det. Jag tänkte faktiskt tappa den på flaskan först och sånt. Men fan, nu går det åt så snabbt så att ingen idé. Nu står faktiskt fatet ute på trappan bara. Så går man och hämtar när man vill ha. Och till middagen och sådär. Så ja, vi ska pitcha gästen också. Vi får hänga med över och se hur det ser ut i hinken då. Ja, det ser faktiskt exakt ut som julmust, måste jag säga. Så ja, enligt Lallemans då så kan man bara sprinkla gästen över. Jag tycker ju egentligen att vi skulle kanske gjort den blötlagda först, men ja, med allting som har hänt idag så hade jag väl antagligen spilt ut den gästen också, så hade det varit kört. Så vi var sprinklade över här. Syresättningen tror jag vi körde innan när vi fick gott om syre när vi körde ner den från från kastrullen ner i jäsinkan då. Så att jag tror att det klarar sig. Så där ja, då var vi faktiskt klara för idag. Det enda som jag har kvar ska torka av yttersidan på jäsinkan så att den är så kladdig heller. Men ja, det var väl ingen direkt lyckad dag i utförandet, men vi får hoppas att resultatet blir mycket bättre. Jag tror att det kommer bli, alltså förutsättningarna när man känner den ojästa smaken så kommer det bli riktigt bra. Kommer bli faktiskt känns exakt så som jag hade förväntat mig och som jag skulle vilja att den smakade. Får väl se vad Lallemans nu, vad fan hette den? Lallemans Windsor Premium jäst gör. Den ska behålla mycket fruktiga estrar och sånt i smaken sen. Tillsammans med min East Kent Golding humle och så kommer det säkert bli skitbra också. Men sorten kommer bli en lite klassisk engelsk smak fast med lite mer chokladtoner är ju min tanke. Och ganska söt, slutar på 1,016. När jag brukar söta mina sidor till exempel så brukar jag, som ligger på 1,000 så brukar jag söta upp dem till 1,015 för att få en sötma i dem liksom. Och det tycker jag är ganska sött, så att det ska bli intressant. Och annars så brukar väl min öl sluta på 1,08, 0,10 kanske ungefär. Så det ska bli intressant att se vad detta kommer att resultera i. Men ja, det är väl inte så mycket mer att säga idag. Skönt att vara tillbaka. Vi ska försöka få ut några videos här innan vi åker till Indien. Och så ska vi försöka göra faktiskt en äppelcider till nästa sommar också på koncentrat. Jag har hittat en äppelcider, eller en äppeljuice som är jävligt god. Som jag kan tänka mig skulle vara perfekt för cider. Ungefär nästan som den äppeljuicen som jag gjorde själv hemma i trädgården liksom. Så det är väl nästa projekt. Förutom att göra färdigt den här då. Vi tar detta 10 dagar. Ska jäsa 18-19 grader ungefär. Så jag tänker att jag ställer denna i tvättstugan. Det är väl det kallaste rummet vi har här i huset. Så för den står och gottar sig där. Så. Och så tackar jag för idag och så ses vi i nästa avsnitt utav Hembryggning för alla. Ja, förresten. Receptet till den här ölen på Brewfather kommer jag att lägga i beskrivningen, precis som vanligt. Så yes, det var det. Sköt om er nu så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!